Jättebra, tack. Plan 4. För... Ja, det är manuell låsmekanik. Båda händerna. Vad är det för en skit? Plan 0. Kan du göra mig en tjänst? Om du går upp en våning och så öppnar dörren när jag åker förbi. Snyggt! Ja, vi kan stänga det. Pröva upp en vanlig tid. Så ska jag pröva att kolla om det stannar.